Ja, Varje fredag så sänder jag alltså Friday Live filmer. De filmer kan du se alltså på Facebook, du kan se också det på Youtube och du kan också framförallt se det på klubbens hemsida www.hultagk.se. I filmerna då får du alltså höra lite klubbinformation, lite gästintervju, lite golftips och lite kanske allmänt barnstatus. Så missa nu inte Friday Live filmer från Hulta Bolleby Golfklubb och häng med den här veckan och se vad vi har ett erbjuda er. Ja, denna veckan så börjar vi alltså ut i ruffen och ni kommer ihåg de senaste åren så det har varit mycket tjat om det här med höga ruffar på Hulta Bolleby golfklub. Inte! 2022. Jag står här alltså till vänster om ettans fairway och som ni ser här nu har vi malat ner alla den här ruff som fanns här tidigare och så är faktum på resten av banan också. Alla höga ruff ska bort. Det kommer alltså vara en uppklippt kan man säga, på olika nivåer, fairway, semiruff, halvruff, eventuellt något lite sträng av högruff men inte på det sättet vi har haft de tidigare två säsongerna. Hög ska bort, du ska kunna hitta bollen lätt, spela fram mot grinen och där börjar svårigheten runt green och på grin. Jag vill också påminna er om en liten sak som händer när det gäller barnen framöver och det är alltså den 2 april. Då är det dags för årets städdag. Du som medlem kan komma hit och göra en insats för klubben och det är väldigt värdefullt och det tycker vi hade jättekul om många kunde komma med på den dagen. Så håll koll på e-mailboxen e längre fram. Då kommer jag också skicka ut information om årets städdagen den 2 april. Och inga ruffar i år. Visst är det härligt? Ja, Träning 2022 på Hulta Volleby Golfklubb kommer att bedrivas av mig och John Parkinson. Då är jag tillbaka på min uh, gamla hem, alltså lektionsplatsen här nere. Gruppträningsinformation finns redan nu ute på hemsidan. Där kan du anmäla dig till alltså mina gruppträning som börjar alltså den 20 april. Hela upplägget och pris finns alltså numera på hemsidan. Vill du har en individuell träff då är det bara att till mig info.hultagko.se och då kan vi sätta upp en tid och se till att förbättra ditt golfspel. Häng med i båset nu och se vi ska prata lite mer här. Jag det känns härligt att vara tillbaka uh, på mitt gamla lektionsplats igen. Det ska bli kul att ta hand om och se till att förbättra er golfspel. Som ni såg i inledningen på den här delen av Friday Live, då uh, använder jag mig av Rapsoda. Och uh, Rapsoda är alltså en Mobile Swing Monitor, som kan alltså mäta alltså din head speed, ball speed, Smash factor, Launch angle med mera, med mera. Och när du tar en golflektion från mig, när lektionen är klara, då skickas det alltså en video med shot tracer så du ser exakt hur du har slått golfbollen, plus alla dina stats plus också noteringar som jag skriver alltså, utifrån vad jag jobbar med under lektionen. Så det är dags att börja planera din golfsäsong. Ska du bli en bättre golfspelare? finns bara en väg att bli en bättre golfspelare. Ta lektioner från en PGA professional, mig alltså. Ha det bra! Ja, då fortsätter vi med ämnet träning. Nu ska vi prata juniorträning och här har jag en del av vår eminenta juniorkommitté. Vi har El Presidente Jonas Falk. Tjena Jonas! Tjena! Och KW såklart också. Kristoffer Börjesson som han heter egentligen. Och det är hälften av vår juniorkommitté. Vi tänker fatta oss riktigt kort och gott, eller hur? Ja. Vi kör igång verksamhet. Snart? Ja. ja. Och det är så, det information till verksamhet. då kommer ni kunna hitta det alltså ute på hemsidan www.gk.se. Går in på Junior och där kan vi lägga ut alltså information om årets upplägg. Vad kan vi säga mer om årets upplägg? Vad har vi på tisdagar då? På tisdagar har vi juniorträning för de över 13 år och för de under 13 år, ungefär som vi hade förra året. Fast vi kommer ha lite senare tid i år. Det kommer ligga mellan halv sex och halv sju. Mm. Och anmälning det blir alltså direkt till mig. I år vill vi ha alltså in en anmälan. Ja. Och då är det alltså direkt till info.hultagko.se. Och Jonas och KB ni kommer att ha hand om de som är 13 och över? Jo, ja, de äldre. Precis och sen kommer vi ha lite andra idealledare som tar hand om de som är 13 och under. Så det var det. Det ser vi fram emot. Och sen på torsdagar då kommer jag leda ett juniorgrupp som vi har plockat ut ikväll. Jag kommer ta kontakt med föräldrarna här inom kort på telefonen och höra med er om era barn vill vara med på träningen med mig på torsdagar. Sen på fredagar ska vi inte glömma. Vad är vi på fredagar KB? Då är det spel på banan ja. med ja, några ledare som ja. följer med Ja. Klockslag? 17.30 17.00! <laughs> ja, det blir bra. Så aktiviteter är mer eller mindre planerat klart. Information det kommer alltså ut på hemsidan. Det kommer också ut på Instagram. Det kommer också ut på Facebook. Eh, och har ni missat allt detta så kan ni bara ringa in till mig eller maila in till mig så får ni all information som ni behöver. Så vi ser fram emot en riktigt bra säsong här. Jag tillsammans med ideell ledare här på klubben och som ni vet, vi behöver alltid extra hjälp. Så om du sitter och tittar på den här filmen och tänker jag kan nog hjälpa till. Hör av er till oss alltså. Vi behöver extra hjälp. Gott grabbar! Ja. God. Tack! Tack. Mm. Ska vi... God. Ja, under de senaste veckorna, då har vi gått igenom alltså. Eh, siktet, The Hold of the Club, uppställningspositionen med mera med mera och förra veckan pratade vi lite grann om start på backswingen. Sen är det såklart att vi ska nå där uppe, the top of the backswing. Och jag skulle kunna stå här och, och hålla på med massa tekniska saker men det tänker jag inte göra. Vad vi är ute efter är alltså att hamna här uppe med klubban i en position som kan hjälpa oss att komma tillbaka till bollen i en bra position. Alltså, rätt med bladet i träffen och ett swingpath kommer alltså på rätt vinkel. Och Enkelt sagt, det enda som ska hända i en backswing är kroppen, motorn, ska rotera runt. Och när kroppen, motorn, roterar runt då finns det plats för armen att svinga klubben tillbaka och upp över axeln. Det är där egentligen vi ska vara. Och gör man det samtidigt, rotation, alltså vrider med kroppen, och armsvingen, då hamnar klubban alltså i en bra position. Vad är det mer vi kan tänka på? Ja, för att förklara det här på lite enklare sätt, då tar vi en tennisrack. Det är väldigt viktigt när vi hamnar på toppen på svingen, vi hamnar i en position som kan hjälpa oss komma tillbaka square till bollen. Och vad vill vi inte se på toppen på sving? Ja, det är en sån här position, till exempel Här på toppen på sving kan ni se att min vänster hand och min vänster eh, arm här är inte i samma linje. Det här är alltså vad som kallas för en kappt position. Det är just i sin tur att racken, klubbhuvudet, hänger rakt ner i backen. Det här är alltså en väldigt öppen position. Det är just när jag svingar tillbaks ner mot bollen, då är racken Huvud i en väldigt öppen position och då måste jag i så fall hålla på extremt mycket med mina handleder för att square up min klubbhuvud. Motsatsen, om jag svingar tillbaka och hamnar mer i den positionen. Nu har jag alltså min vänstra hand och arm inte heller i en kan vi säga, rak position, då är det böjd här. Det är just racken som ni ser här pekar alltså upp mot svingar tillbaka till bollen härifrån, då kan racken hamna i också en väldigt felaktig position. Så ideellast vad vi är ute efter ni golfspelare, det är när vi svingar upp på toppen på svingen, det är vi har en position så att handen och armen är pretty much i en flat line, alltså här på toppen på sving. Det så att racken kan hamna, inte så, inte så, men någonstans emellan. I den här positionen då är det ganska lätt att börja accelerera nedre delen av kroppen, tillbaka in i ballstriken och då hamnar vi korrekt med racken i träffen. Och hur påverkar du topppositionen på backsvingen? Ofta, inte alltid, men ofta är det hur du håller klubban eller som jag visade förra veckan, hur du startar. Om du roterar racken, väldigt mycket så i början på svingen, då kommer du hamna i en kappt position. Om du svingar racken rakt tillbaka så, då kommer du hamna mer av en böjd position. Och som jag visade förra veckan, svingar vi racken tillbaka till den positionen halvvägs tillbaka, då hamnar vi mer eller mindre i en bra position på toppen. Så ha koll på topppositionen på backsvingen. Det är den som därefter kommer orsaka om du hamnar rätt i tillslaget. Och Detta var veckans tips. Ja, då är det nästan slut på denna veckans Friday Live. Sist och inte minst, ni fick alltså ut kallelsen till årsmötet. Den äger rum alltså den 22 mars klockan 18.00 här i klubbhuset. Jag kommer lägga ut de närmaste dagarna här framöver, de offentliga dokument. Då kan du gå in på klubbens hemsida, klicka in på medlemssidor, logga in och läsa igenom dokumenten och sen är hjärtligt välkommen till alltså, årsmötet här på plats i klubbhuset. Lite mera, kansliet nästa vecka, då är kansliet stängt. För då är inte jag här. Då är jag i Portugal och spelar golf med en grupp medlemmar från Hulta Bolleby Golf Club. Så vi kommer ha det gott där nere. Då sänder jag Friday Live från Portugal nästa vecka. Ja, och då var det klart för denna veckan från underbar vacker Hulta Bolleby Golf Club. Vi ses!